Till det här föredraget då, som kallas för Älgenstiernas ättartavlor. Jag heter Mikael Lundholm. Och syftet med det här föredraget då, det är att ge lite bakgrund då till GFs senaste produkt, den här Älgenstiernas ättartavlor 2018. Så att jag kommer att börja med att ge den här bakgrunden, och sen kommer jag avsluta med att titta, vi kan titta lite närmare på den här och berätta vad som finns på den och så. Så det är det som jag tänker göra. Och det här föredraget då, det baseras då på en artikel som också finns med i den här produkten. Så har man den, eller har man köpt den, så behöver man inte känna att man måste sitta och anteckna allting som jag har, som jag säger här idag. För det finns, det jag säger här idag, det finns där, och det finns också mycket mer. Så det jag tänkte prata om idag, det är följande då. Jag tänkte börja med att inleda lite grann om det här med adelskap och frälse, hur det var före riddarhuset som startade då 1626. Etablerade 1626. Och sen så går jag över då och tittar lite på vad var det som hände, vad innebar riddarhuset för det här med ättartavlor och så. Och jag tänkte uppehålla mig en del kring ättebegreppet i riddarhuset, för det är lite knepigt. Och sen så ska jag gå över till att prata om hur arbetet med stamtavlorna på riddarhuset har bedrivits under då ett par, lite, ja, 250 år ungefär. Och sen så då berätta i det sammanhanget, var kommer Älgenstiernas bok, de här 9 bokvolymerna från 1925 till 36, var kommer de in någonstans? Och vad har hänt när det gäller släktforskning och stamtavlor efter Älgenstiernas utgivning? Och sen då avsluta med lite grann om den här produkten då. Så det är så det är, jag hade planerat, och är det så att det är frågor och så under resans gångar, så tar vi dem direkt. Men först då lite grann då om adel och frälse före riddarhuset. Och det här var liksom inte riktigt väldefinierat egentligen. Därför att vad som fanns var en bestämmelse från 1280, det som kallas för Alsnö stadga. Och där hade då kungen då deklarerat att alla hans män som tjänade honom till häst, och alla hans bror biskop Bengts män som tjänade, och alla andra män som tjänade ett häst, oavsett vem de tjänade då, de blev befriade från kunglig rätt. Och innebörden av det där uttrycket kunglig rätt då, det är alltså att det var ju den så kallade årliga räntan, alltså den årliga stående skatten på jord. Och gjorde man då rusttjänst i häst, då blev man befriad från att betala det här. Och det var ju därför att kungen hade ett behov av att öka sin militära styrka, och den militära styrkan, det fick man genom ryttare till häst. Och det var ganska dyrt, så det var ju inte vem som helst som hade råd med det. Men i princip var det ju då så att vem som helst som hade råd att tjäna till häst skulle då kunna få bli så att säga frälseman genom detta. Det här stökade ju till kronans ekonomi under 1300-talet något enormt. Därför att den här rätten, skattebefrielsen, den gällde inte bara den jord jag ägde som frälsman idag, utan all jord jag köpte blev också befriad. Och då blev det ju så att det blev en omfattande överföring av jord från skattebönder till adel, till frälset. Eftersom båda parter hade ju, kunde ju tjäna på affären. Det var ju skattearbitrage helt enkelt. Och det var först under drottning Margareta i slutet på 1300-talet som så att säga satte ner foten och gjorde liksom permanentade skillnaden mellan skattejord och frälsejord. Och det var väl ungefär, man satte ungefär 1360. Så sa man, det som var frälsejord då, det var frälsejord. Men ingenting senare kunde bli frälsejord. Så då satte man stopp för det här skattearbitraget. Men
Och det var ju alltså att man köpte skattejord som därmed omvandlades till frälse. Däremot var det fortfarande möjligt att tjäna till häst och få sin jord frälst. För då levererade man ju ny rusttjänst, alltså. Alltså det ville kronan. Men under 1500-talet så kom det in nya idéer från kontinenten. Då började kungamakten betona börden som grund för den här för adelskapet, så att säga. Och frälsetjänsten då, den föll i bakgrunden och tappade sin betydelse. Och under Johan den tredje då så formaliserades de här adelsprivilegierna. 1569, då blev börden allenarådande. Och det finns då en litteratur som handlar om de olika ransakningar som kungamakten gjorde då i slutet på 1500-talet. För att liksom få ordning och reda. För då var det människor som kanske hade sin morfar som hade frälsejord. Och som hade ärvt den jorden. Via sin mamma. Och då var det så att man var bara frälse. Bara frälsemannen kunde då så att säga äga frälsejorden. Och hade man var ens pappa då inte frälseman då. Då kunde man inte vara innehavare av den jorden. Och det finns på den här produkten så finns det en eller ett par skrifter som finns med som handlar om det här problemet. Samtidigt under de här åren, det är alltså Vasasönernas stridigheter, lite senare så kommer konflikten mellan hertig Karl och Sigismund och kriget mellan Sverige och Polen, så fanns det då stora statsfinansiella problem och kronan hade ett behov av att liksom rekrytera militärer. Så fortfarande så fanns då en möjlighet att tjäna till häst och få skattebefrielse på sin jord. Och det fenomenet under Karl den nionde, så hertig Karl och Karl den nionde, det kallas då sköldebrevsknektar. Men det innebar inte att man blev betraktad som adel i kronans mening, utan det här var bara liksom en nedsättning av skatten för att utföra tjänster, som ju det ursprungliga frälset också var egentligen. Och det här fenomenet sköldebrevsknektar finns det också skrivet lite om. Och det finns litteratur på den här USB-stickan om det också. Och några få av de här sköldebrevsknektarna lyckades så att säga slinka in på riddarhuset. Och bli betraktade som adel och bli introducerade trots att det inte var meningen att det skulle vara så. Så 1626... så kom alltså riddarhuset och det är då den på alla samhällsområden närvarande Axel Oxenstierna naturligtvis som ligger bakom detta. Så den så kallade riddarhusordningen, den första, kom 1626. Och den reglerade då adeln som stånd. Då blev det de här 1569 års adelsprivilegier som slog igenom. Bara den adelsman vars far då var adling. Om det fanns en utländsk adelsman som bosatte sig i riket och gift sig adligt i Sverige då kunde han också betraktas som adlig. Men en utländsk adelsman kunde också komma till riket och då utan att gifta sig med en svensk adelskvinna och då bli naturaliserad. Alltså betraktade hans utländska adelskap betraktades då som adligt i Sverige. Och fortfarande kunde då kungen då adla personer. Och den här riddarhusordningen, alltså stadgan för riddarhuset, den stipulerade då att alla adelsmän, eller kanske mer exakt deras ätter, skulle då vara introducerade på riddarhuset. Det vill säga, och det är liksom att man ska liksom föras upp på en lista där. Och därmed så förekommer i litteraturen också termen immatrikulerad. Det vill säga att man upptas på matriken på riddarhuset. Det finns under 1600-talet så är det lite oklart om vad det innebär att en adelsman blev introducerad, innefattade det också alla andra ättemedlemmar? Eller var det bara personligen? Så det finns en liten oklarhet om det här. Den viktiga politiska betydelsen för enskilda adelsmän utav riddarhusets införande, det var att de förlorade sin rätt att själva personligen uppträda på riksdagen.
Det var bara ätternas huvudmän som då fick representera ätterna på riddarhuset. Eller på i riksdagen och i riddarhuset. Så den här enskilda representationsrätten försvann och så blev de kollektivt representerade via huvudmännen då. Tre stycken så att säga medlemsklasser infördes då 1626. Herreklassen, riddarklassen och svenneklassen. Och herreklassen, det var de som var grevar och friherrar. Och det var ju liksom den betitlade adel som Erik den 14 hade infört i samband med sin kröning. Det var 12 stycken ätter. Och de numrerades då i den, det hade väl tillkommit några efter det, efter hans kröning också. Och de numrerades då i den ordning då som de hade fått sina titlar. Så lågt nummer innebär då att det var den som kom först då. Och det lägsta numret var? Bra, här, vilken grevliga ätten nummer ett. Utdöd på 1930-talet. Och bland friherrarna så var det Stenbock. Och det var ju Gustav Vasas svåger och svärfar. Gustav Stenbock som var den första friherren där. Riddarklassen, det var då de gamla riksrådsätterna, de som härstammade från personer som hade varit riksråd. Det var 23 ätter och där lottades nummerordningen. Och sen så svenneklassen då, det var den övriga adeln. Och då det landade i 92 ätter. Det var från början 93, vi ska se det exemplet alldeles strax, men det blev 92. Och så där lottade man. Så de här låga numren, alltså de här som är först introducerade, det var ju jättefint då. Och det är därför har det, liksom, det har ju varit rangstrider och så vidare på riddarhuset. Så ibland när det blev lediga nummer och såna här saker så har det varit strid om det där. De som innehade då grevskapen och friherreskapen, de representerade naturligtvis sina ätter på riksdagen då. Men i de andra klasserna då så bestämde i praktiken ätterna själva om vem som skulle fungera som huvudman och vem som skulle representera. Så det viktiga här när man gjorde de här listorna i början på ätterna, det var vilka, just precis det, nämligen vilka ätter var introducerade på riddarhuset. Exakt vilka personer det var där, det var inte lika intressant. Och därför så fördes från början inga så att säga register över vilka medlemmar i de olika ätterna var. Och det är först i slutet på 1700-talet som det här ändras. Vi ska återkomma till det. En ätt nu då. Vad är en ätt? Och vi har ju sett nu att adelskapet var baserat på ett agnatiskt släktskapsbegrepp. Det vill säga, om min pappa var adelsman, Då var jag också adelsman. Däremot om min mamma var adelskvinna, ja, då spelade det liksom ingen roll. Men så att säga, det agnatiska släktskapet är vare sig ett nödvändigt eller tillräckligt villkor för att tillhöra en ätt. Det började med redan 1625, därför den första listan som Oxenstierna gjorde upp var för riksdagen 1625, alltså lista på de ätter som skulle ingå i riddarhuset. Och då visade sig att den adliga ätten Silversparre hade då lottats på två nummer. Två olika grenar hade lottats på två olika nummer, nummer 67 och 72. Men det här upptäckte man då, och de här ätterna sammanfördes då 1626 då, till nummer 67. Så det var från början 93 nummer som sattes upp då, men det var bara 92 ätter. Och det här kan man ju då, det här kan kanske få en att tro då att det här ätterbegreppet var agnatiskt. Men det är alltså helt fel. Vi kan titta på några exempel. Det här är den adliga ätten Hand nummer 59 och Drake av Hagelsrum adliga ätten nummer 90. Så vi ser, och de här var ju med från början.
De heter ju helt olika, men vi ser då att vapnen är ju väldigt, väldigt likartade. En uppåtstående hand från sidan och framsidan. Men de heter som sagt var helt olika. Men det här är i själva verket då två stycken agnatiska kusiner. Deras pappor var bröder, helbröder. Och de härstammar då från den här ätten hand båda två. Men Drake av Hagelsrum då, pappan till den personen som introducerades, hade då fått kungens tillstånd att använda namnet Drake, som var hans mammas namn. Men man använde då samma vapen. Och de här blev alltså introducerade under två helt olika nummer. Så här är då samma agnatiska släkt, två helt olika ätter. Sen under 1600-talet då så var det lite stökigt då med flera ätter som kallade sig för Drake, och då var man tvungen att tillföra det här av Hagelsrum då för att särskilja sig från andra ätter Drake. Ett naturligare exempel på att samma agnatiska släkt upptas på två olika nummer är om de upptas i olika klasser. Och yngre stenboksätten, alltså först den frihälliga ätten nummer 1, som senare under 1600-talet blev den grevliga ätten nummer 12. Och då ätten Drake av Intorp, som då är den adliga ätten nummer 82. Båda de här är så att säga samma agnatiska släkt. Och under medeltiden då så förde den här frälsätten det här utan det som finns i nummer i kvadrant 1 och 4 i det stenbockska vapnet, och det som då Drake av Intorp för, det vill sparre över stjärna, är benämningen under den medeltida perioden. Och sen ser vi då det grevliga stenbocksvapnet här då, det har i hjärtskölden så har det den medeltida frälseätten stenbocksvapen. En stenbock som går upp över ett schackrutat fält. Och här var det då om det var pappan eller farfan till Gustav Stenbock, som var den första friherren, som vars morfar tillhörde den äldre stenbocksätten. Och han upptog då sin morfars vapen därför att det var lite finare än det här sparre över stjärna. Och när då sen under 1500-talet när man började anta släktnamn så använde man då stenbock istället. Men här är lite naturligare då så att säga, för de ena var friherrar 1626 och de andra, så de var i riddarklassen, och den andra var då i svenneklassen istället. Men det finns mycket mera knöligt. Här har vi ätterna Adelsvärd och Karlsköld. De introducerades under 1700-talet, och här kan man då fundera på om det är en eller fyra släkter eller ätter. Det började med två stycken agnatiska halvbröder, Johan Hultman och Karl Hultman. Så de lever i början på 1700-talet, till mitten av 1700-talet. Och de introduceras då på två helt olika nummer då. Johan Hultman under Adelsvärd och Karl Hultman under Karlsköld. Så då har vi två ätter. Samma agnatiska släkt, två ätter. Men sen Johan Hultman hade en son som också heter Johan. Och han blev friherre då. Och då blev det ju en ny ätt. Därför det fanns då den adliga ätten Adelsvärd, och sen flyttades några upp i den friherrliga ätten Adelsvärd. Då blev det ett nummer till, då var de tre ätter. Och en sonson sen blev greve. Så då fanns det adliga ätten Adelsvärd, friherrliga ätten Adelsvärd och den grevliga ätten Adelsvärd. Så då var det tre, plus Karlsköld. Så att den här agnatiska släkten var då uppdelad på fyra olika nummer. Och det kan man ju då förstå då, eftersom de var i olika klasser och så, men det var inte det är liksom inte fyra agnatiska släkter, det är fortfarande bara en agnatisk släkt.
Men de här två ettorna då, de innehåller lite andra komponenter också. Bara Johan Hultman då. När han introducerades under Adelsvärd så blev han introducerad tillsammans med en annan person. En man som hette Leonard Kaiser. Och de var inte släkt överhuvudtaget. Men de här två var gifta med två kusiner. Så termen här är då att Hultman introducerades till samtidigt med då hans svärmors systers måg. Så de var gifta med två kusiner. Så då i samma ett så fanns det två grenar som inte var agnatiskt relaterade överhuvudtaget. På samma sätt är det då med Karl Sköld. För när Karl Hultman då introduceras, då har han en annan halvbror. Som då inte är agnatisk halvbror, utan hans mamma har gift om sig och fått en son till. Så de två halvbröderna, som då visserligen är besläktade genom sin mamma, men inte agnatiskt besläktade, de utgör den här ätten Karl Sköld. Så att här ser vi då liksom att det är vare sig ett nödvändigt eller tillräckligt villkor. Det här magnatiskt släktskap. Vilket gör att det är bra att veta det här. För det är lite... Man kan förledas att tro att det är så annars. Så att en ett på riddarhuset. Då idag, och framförallt historiskt, många av de här konstigheterna har väl försvunnit i dagens ätter. För det är så pass många ätter som är utdöda. Men i vart fall historiskt, och det är kanske det som är vårt intresse i det här, att vi går tillbaka och hittar släktingar som är relaterade till de här, eller att vi direkt härstammar från de här personerna som har funnits på riddarhuset. En ett är alltså en definition av en grupp personer som har någon slags kollektivt medlemskap i riddarhuset genom att de introducerar det. Och för att hålla reda då på de här medlemmarna så behöver man ett medlemsregister. Och det är den funktionen då som stamtavlorna har. Och ska återkomma till hur de började så att säga föras och så. Men stamtavlorna är då liksom ett medlemsregister. Det ska ju vara korrekt och så vidare, men även släkter som har kommit in felaktigt på riddarhuset finns med i de här stamtavlorna. Och Pontus Möller som var riddarhusgenealog, han tog ju helt sonika bort några ätter ur adelskalendern. Det blev ju ett jävla liv på adelsmötet och han var tvungen att plocka tillbaka dem där. Så att man dokumenterar att de är felaktigt införda, men de finns kvar. Så hur uppkom nu de här stamtavlorna då som är utgångspunkten för Elgenstiernas arbete? Under 1600-talet så var kungamakten dominerande politiskt i Sverige. Och vi hade perioder av envälde under slutet av 1600-talet. Och det innebär att politiskt så var det kanske inte så intressant då att vara huvudman. Men under frihetstiden så ökade riksdagens inflytande och kungamakten blev närmast obefintligt under ett antal decennier. Och då helt plötsligt så blev det av stor betydelse vem som skulle företräda ätterna. Så det blev konflikter om det här. Och då utkristalliserades det här att det blev den agnatiska linjens representant äldsta agnatiska linjens representant som representerade ätten. Men vem var det nu då liksom? Det fanns ju liksom ingen hade ju liksom fört böcker om detta. Så 1762 så beslutar man på, om det är via regeringen, kungen eller alltså kunglig majestät, eller om det är riddarhuset själv, det kommer jag inte ihåg nu, men ätterna blir uppmanade att skicka in dokumentation över sina stamtavlor. Och då kan ni ju tänka er vad som kom in. Det var förmodligen både det ena och det andra av mycket varierande kvalitet. Och ibland naturligtvis rena påhitt om där man fabulerade ihop så att säga grandiosa stamtavlor i de äldsta lederna. Och det är ju någonting som har då hängt med i de här stamtavlorna under lång tid och delvis fortfarande gör.
Jag ska visa ett exempel på hur det kan se ut. Det man gjorde då, det var att man renskrev de här stamtavlorna som skickades in och så kompletterade man det med visst material som man hade tillgång till utav externt uppgjorda släktledningar. Och flera av dem där var också av bristfällig kvalitet. Och det här som man, den här renskriften med kompletteringar, det blev det som kallas då för den första editionen av stamtavlorna. Nu var man ju tvungen att hålla ordning och reda på nya adelsmän. Eftersom man måste hålla reda på vem som ska vara huvudman. Och då behöver man ajourföra de här stamtavlorna. Så prästerskapet blev uppmanat, och jag tror vissa andra myndigheter också, då att skicka in uppgifter om de här liksom födda, döda, vigda till riddarhuset så att man skulle kunna ajourföra detta. Och det var ett arbete som pågick ända fram till 1865 då vi fick representationsreformen och tvåkammarriksdagen då ståndsriksdagen avskaffades. Den här första editionen av stamtavlorna då, det här var ju ingenting som publicerades utan det här var ju det liksom dokumentation som fanns och finns på riddarhuset. De riktade sig ju bara till de då levande ätterna. Så de ätter som hade hunnit dö ut 1762, de fanns ju inte med. Men en medlem utav riddarhusdirektionen kom då istället privat och sammanställa bland annat för de ätterna och komplettera den här första editionen. Och han gjorde många andra kompletterare också. Han heter Marx von Württemberg. Och vid hans död 1812 så testamenterades hans stamtavlor till riddarhuset och de kom då att utgöra den andra editionen. Och man fortsätter att ajourföra de här naturligtvis. Och i mitten på 1800-talet då så kom då den första publicerade versionen. Så stamtavlor, terminologin är lite svävande. Men vanligtvis när man säger stamtavlor, då menar man de här editionerna som förs på riddarhuset. När vi pratar om ättartavlorna så är det oftast då det som publiceras. Så den första publiceringen, det var Gabriel Ahnreps ättartavlor. Och det var då i allt väsentligt Marx von Württembergs version, ajourförd. Med alla de fel och brister den hade. Gabriel Ahnreps verk finns digitaliserat idag på projekt Runeberg, så det är allmänt tillgängligt på nätet. Men man ska komma ihåg där att Ahnrep hade ett uppdrag från Riddarhuset att publicera. Inte att korrigera felaktigheter och sådana saker. Han försökte göra det, men det innebär att många konstiga uppgifter finns och påståenden finns i Ahnreps verk. Så att man ska undvika att använda det. Under slutet på 1800-talet sen så slog då källkritiken igenom allt starkare. För att vara närmast fullt utblommad vid ungefär 1900. Och det här påverkade naturligtvis också hur man såg på de här stamtavlorna i riddarhuset. Och det blev ju då klart att de höll inte måttet helt enkelt. Så man började ett omfattande arbete med excerpering av kyrkböcker, domböcker och annat primärt källmaterial. Och för att då så att säga korrigera och komplettera de här stamtavlorna. I början av 1900-talet så slog också adelsmötet pengar till en riddarhusgenealog för första gången. Och det blev då Adam Levenhaupt. Som vi känner som författaren till det här fantastiska verket Karl den XII:s officerare som kom på 1920-talet sen. Han såg till att man gjorde nya versioner av stamtavlorna för de, jag tror de var då tre eller fyra av de första grevligheterna. Men sen tog det lite grann slut där med kraften från riddarhuset att göra någonting åt det här. Och det är då något decennium senare då som Gustav Elgenstierna kommer in i bilden.
Och resultatet blev då det här niobandsverket då. Det här verket såldes i, just det här exemplaret såldes på statsaktionerna i Stockholm i december förra året. Vet ni vad det kostade där? Det gick för 20 000. Normalt sett så kostar originalbanden mellan 5 och 10 000 beroende på vilket skick det är. 5 000 i ett riktigt dåligt skick. Även de faksimilband som kom ut på 90-talet här nu kostar upp på 10 000 kronor styck. Ska återkomma till dem. Och det är ju ett skäl till att vi har gjort den här produkten nu här. För att man behöver inte betala tusentals kronor för att få tillgång till det här, utan bara några hundralappar. Pontus Möller, som under flera decennier var riddarhusgenealog och viceordförande här i GF. Han har visat att i en artikel från 1990 som finns med på den här USB-stickan. Han har visat att initiativet till så att säga, det här projektet det kommer från Gustav Elgenstierna personligen. Det är alltså inte Riddarhuset som har tagit initiativ till den här eller förlaget Norstedt som publicerade i slutändan, utan det är Elgenstierna. Och verket kom att genomföras då så att säga med Riddarhusets goda minne. Och det här var en viktig sak då, därför att det skiljer förutsättningarna för arbetet från Anreps. När det gäller Anreps arbete så hade han då ett uppdrag från Riddarhuset. Elgenstierna var självständig. Och det innebar då att han kunde så att säga utgå från Anrep och liksom den ajourföring och korrigering som hade skett inom Riddarhuset, men han kunde ju också genomföra eget arbete. Han och hans medarbetare. Och det skedde då kompletteringar både från litteratur och källor och så. Så en av 1900-talets stora personhistoriker, då, Bengt Hildebrand, som har skrivit en fantastiskt bra bok i handbok om personhistorisk forskning. Vi har flera exemplar av den till försäljning bland våra antikvariska böcker, om det är någon som är intresserad av dem. Han kallar det här Elgenstiernas verk för epokgörande. Och det var ju dels då att man genomförde massor med korrigeringar i förhållande till Anrep, men också det att det fanns ett personregister. Att liksom gå i land med det här, det här liksom omfattande revisionen på så pass kort tid också. Det var epokgörande enligt Hildebrand. Det innebär inte att Elgenstiernas bidrag här, att hans verk är utan fel och brister. Men det är var så att säga, det var vad det bästa den tiden kunde leverera med de resurser som fanns till buds. Elgenstiernas verk har kritiserats också, och en kritik som framfördes det var att man har inte i tillräcklig grad tagit in litteratur som man har sagt att man ska ta in, till exempel svensk biografisk lexikon. Och det är också bristande samstämmighet mellan när en person förekommer på flera ställen. En person tillhör en adlighet men gifter sig med en person i en annan adlighet, och då förekommer personen två gånger. Då ska det ju stå samma sak på båda ställena, och det har det då kritiserats för att det inte gör, att det finns olika uppgifter där. Så Folke Wernstedt, som då 1946 var viceordförande i GF. Och då ganska nytillträdd riddarhusgenealog. Vi hade alltså det egenartade förhållandet att han var den första riddarhusgenealogen då efter Levenhaupt. Egentligen den första riktiga. Han var viceordförande i GF. Han efterträddes på båda posterna av Pontus Möller. Men han konstaterade då att när Elgenstierna gav ut sitt verk så var det forskningsfronten. Och stamtavlorna då i Riddarhuset då, de låg ju i efterhand på samma sätt som de hade gjort när Marx von Württemberg hade donerat sitt verk till Riddarhuset. Så att hans arbete gick ut då på att lägga grunden för en tredje edition av stamtavlorna.
efter publiceringen av Älgenstierna. Då utgick man från Älgenstierna. Tidigare så hade man på stamtavlan i Riddarhuset varit grafiska. Och då kan ni ju tänka er vilket problem man får när man ska föra in nya personer eller ändra saker och så vidare. Här så gick man då, utgick man från Älgenstiernas publicerade arbeten och sedan la man till ändringar och tillägg på en annan sida. Det som hände därefter var ju det att man lade ner mycket kraft på ajourföring och att hitta försvunna grenar och så utomlands. Pontus Möller ägnade sig mycket åt det. På 90-talet sen så skannades då den här editionen. Och det blev då en slags fjärde digital edition som kom ut som en DVD-skiva också. Problemet var bara att den här OCR-tolkningen av skanningen och OCR-tolkningen av den här tredje editionen då, den blev väldigt, väldigt bristfällig. Så DVD-skivan drogs tillbaka och går inte att köpa idag. Men den här sajten på nätet som heter Adelsvapen, den har tagit DVD-skivan utan lov. Och använt den då på sin wiki-sajt. Och det innebär att de här OCR-felen, de finns även på den här Adelsvapensajten. Bara ett exempel här. Det här är den adliga ätten Abrahamsson. Ni kan inte se texten så tydligt, men de här bilderna kommer ju finnas tillgängliga i anslutning till föredraget så ni kan se dem. Det här är alltså den första ätten som finns. Den första ätten är det första bandet. Det är bara tre personer här. Det är Peder Abrahamsson. Det är hans son Abraham Persson. Och sonsonen då, Petter Abrahamsson, adlad Abrahamsson. Så det är tre generationer. Men om man tittar på Adelsvapenviki så ser man här har det blivit då Peder Abrahamsson har två barn. Abraham Persson och Petter Abrahamsson. De redovisas som söner. Och det har då att göra med att de här små rubrikerna son och son här då. Det har förmodligen det i samband med OCR-läsningen misstolkats eller fallit bort. Och om man tittar på den här texten i detalj så ser man ju också att det är väldigt liten grad på datumen. 3 december är till exempel typograferad som 3/12 med väldigt liten grad på siffrorna. Vilket innebär att många av de här datumen har blivit fel på den här DVD-skivan och därmed också på Adelsvapen. ...1997 så gav då Sveriges släktforskarförbund ut då de här ättartavlorna i faksimil. Och det är de med blå ryggar. Så det exemplaret vi har tillgängligt här i biblioteket till exempel. Det är inte det vi har skannat. Men det som står tillgängligt i biblioteket är då den här faksimilutgåvan då. I det projektet som släktforskarförbundet då jobbade med så började man sammanställa ändringar och korrigeringar utav Älgenstierna. Och för 10 år sedan så kom då de här så kallade supplementbanden under Carl Sabads redaktörskap. Det är 2 band. Och där är det då så att man har tagit in alla rättelser och kompletteringar och sånt som finns som behöver göras med avseende på Älgenstiernas bidrag. Det betyder till exempel att man har har med saker och ting som har hänt till och med 1936 alltså. Inte saker som har hänt efteråt. Man har även tagit in, det är lite annorlunda redigeringsprinciper så att, och det kan man läsa om i introduktionen till supplementbanden. Det är, man har tagit med mer om introducerade ätters icke-introducerade släktingar och såna här saker. På Riddarhuset nu pågår, efter den här lite misslyckade då, 4:e editionen, så pågår nu ett arbete med en 5:e digital edition. Och den är inte klar på något sätt, den är inte publicerad. Och ber man snäll så kan man få titta i den och så. Men det innebär att Älgenstiernas verk, tillsammans med supplementbanden,
är så att säga den centrala utgångspunkten för all adelsforskning egentligen ännu idag. Jag ska säga den introducerade adeln naturligtvis. Det här är bara ett exempel på hur det ser ut. Till vänster här så ser ni då, det här är från första bandet, den adliga ätten Bemer. Den är utdöd, den dog ut 1710 redan. Och det är introduktionen i den. Så ingressen till så att säga stamtavlorna där. Och sen det som är till höger är då, det här är då, så ser den femte editionen ut idag på Riddarhuset när de jobbar med den. Ingresserna här är identiska, det är ingen skillnad, så de har inte reviderat den här ännu. Och det här är då ett exempel på att fortfarande både Älgenstierna och idag på Riddarhuset så finns det ju ytterst tvivelaktiga uppgifter. Så här står till exempel att amiralen och ståthållaren Isak Bem död kort efter 1622 som i vapnet förde en krökt bepansrad arm hållande en kortskaftad dubbelyxa har uppställts som släkten Bems äldste stamfader. Han ska ha sonen Mikkel Bem, bergsman i Falun. Denne ska ha varit far till borgmästaren i Gävle, Jon Mikkelsson, släktens första med säkerhet kände stamfader. Släktledningen kan varken helt bestyrkas eller bestridas. Ja, ingenting av det där är ju sant. Utom den där sista meningen naturligtvis då. Man känner till den här Jon Mikkelsson och hans son Daniel som introducerades. Det känner man till. Man känner till Isak Bem också. Men han är helt orelaterad till de här. Men det jag vill hoppas att de kommer successivt att ta in då den forskning som bedrivs. Jag är intresserad med det. Jag har skrivit bland annat om Isak Bem och visat just att han inte alls är relaterad till den här släkten Bemer. Men så att de har ju fått de uppgifterna, så jag hoppas att de korrigerar det där så småningom. Men så här ser det ut, så att man kan säga så här att för att de här stamtavlorna, man ska ju liksom göra något systematiskt arbete, så behöver man gå igenom källor systematiskt, och källgrupper systematiskt. Och det har man delvis gjort tidigare, men det finns massor med material som ännu inte är genomgått. Det arbetet, det tror inte jag att de håller på med på Riddarhuset. Utan vad de gör är att de tittar på de enskilda ätterna och kontrollerar då enskilda uppgifter. Och det är klart att det kommer att ta väldigt, väldigt lång tid innan de kommer att bli färdiga med detta. Om de alls blir färdiga. Okej, Älgenstiernas ättartavlor då, alltså den här historien. Lite kort om det är en USB-sticka, 8 GB, nästan fylld. Och huvuddelen av materialet som man får då, det är de här 9 banden utav ättartavlorna. Och sen då de här 2 supplementbanden. Och de 9 banden är skannade med 300 punkters upplösning. De är inte OCR-tolkade förutom personregistret i band 9 som ligger separat. Jag ska visa det. Supplementbanden, det har vi fått från Släktforskarförbundet. Original-PDF-filerna. Så de är, där kan man söka i. De är liksom moderna PDF-filer som går att söka i. Så de är inte OCR-tolkade. Utöver det här så har vi lagt med 2 varianter av ett bokverk som då handlar om den inte introducerade adeln. Och det kan ju finnas många skäl till att man inte introducerades, nämligen man hade inte råd att betala introduktionsavgiften eller man ansåg sig för fin för Riddarhuset. Så till exempel Gustav II Adolfs bror, Carl Karlsson Gyllenhjelm, var aldrig introducerad. Gustav Adolfs son då, Gustav Gustavsson av Vasaborg, han introducerades. De var ju bastardsöner båda två då, men så det kan vara lite olika hur det är. Den här adeln, det sammanställdes ett verk av Schlegel och Klingsborg i slutet på 1800-talet, och det är ganska svårt att få tag i. Och det har inte funnits digitaliserat tidigare. Vi har faktiskt 3 exemplar i
till och med kanske 4 exemplar här i vårt bibliotek, varav 2 stycken är vad man kan kalla för tryfferade. Alltså någon har suttit och gjort kompletterande anteckningar. Och det ena verket är då ett interfolierat band, så varannan sida är blanka blad där det är meningen att man ska skriva in kompletteringar. Och i det andra är ett vanligt band där någon har skrivit i marginalen och så. Vi har skannat båda de här 2, så de ligger med här också. Och vi har också skannat 2 stycken personregister som vi har i biblioteket till, som inte fanns med i originalet. Sedan har vi då artiklar och kommentarer i stor mängd. Jag har en handfull artiklar som, jag tror det är 3 stycken som kompletterar supplementbanden. Och sedan ett stort antal artiklar som berättar om stamtavlorna och om det här arbetet och om riddarhuset och så vidare. Och så finns det en nyskriven introduktion då, som jag har skrivit. Som då är basen för det här föredraget som ni just nu har hört. Men det finns också med. Den här bilden fick vi från ett av Gustav Ellingstiernas barnbarn. Det är en sån där bild som man inte normalt ser då. Det ska ju vara lite allvarligt och så vidare då. Men det här var en sån här, du vet, en sån här kontaktkarta med olika bilder. Man kan välja vilka man ska ha till pass eller någonting sånt där. Och den här hade han uppenbarligen själv inte valt. Men en glad Gustav Ellingstierna. Jag tror att han hade glatt sig åt att vi tillgängliggör det här. Ja, det följer alltså med en USB-sticka. Det finns lite information om vilka programvaror och så vidare som vi har testat den här på. Det ska inte vara, om man har modern programvara så ska det inte vara något problem alls att använda den på vilken dator som helst. Men i princip Windows 7 eller det senaste Mac OS, Windows 7 eller 10 Mac OS, senaste Mac OS ska fungera bra. Det är ganska mycket material, så vad man kan göra det är ju att kopiera det över det här till en mapp på hårddisken. Nu kommer jag köra den direkt från stickan här då. Så när man tittar på innehållet här så ligger det här materialet. Och det man gör då det är att man dubbelklickar helt enkelt på den filen som heter start här. Och då får man upp den och då startar den webbläsare som man använder. Och den ska funka i vilken webbläsare som helst. Så här finns då först bara lite introduktion om vad det här är för någonting. Och sen den här mer seriösa bilden på Ellingstierna då naturligtvis då. Sen finns det då menyer här uppe man kan välja. Så om vi tittar på vad som finns under de här menyerna så har vi då först då om Ellingstierna själv och lite grann. Och här ser vi då en bild som vi också har fått från ett av hans barnbarn. Det här är då med hans dotter Ulla Ellingstierna. Ulla var bibliotekarie här i Stockholm och hon var också redaktör för ett eller ett par årgångar utav Svenska släktkalendern efter sin pappas död. Och det här är från hans bibliotek. Och här finns då lite information om honom. Det är information som bygger på artikeln i Svensk biografisk lexikon om honom. Här finns också en lista på hans utgivning av olika skrifter och så. Och vi har även fått med en bokauktionskatalog från 1955. Där hans bibliotek såldes. Så här har vi då en bokauktionskatalog som går igenom i stort sett allting som man hade i sitt bibliotek. Så här kan man då få inblick i vad det var för saker han hade och vad för person han var. Så har vi där. Ja, sen det sa jag redan då, hans bibliografi där då. Sen kommer vi då till ettartavlor och det är där då det huvudsakliga innehållet finns. Och här har vi en bild på Carl Sabad som redigerade supplementbanden. Han är ju tyvärr bortgången nu sedan snart 3 år tillbaka. Och han var ju huvudansvarig för supplementbanden att ta fram dem. Så här har vi då de olika banden. 9 stycken. Och sen supplementbanden.
Och sen har vi då brutit ut personregistret till de här 9 banden separat. Och de här är då, i de här kan man då söka. Så de är, och anledningen till att vi inte har gjort det på det sättet i de här, det är att bilderna hade blivit för stora annars. Då hade vi inte klarat att lägga in det på en sån här pdf-sticka. Det hade blivit mycket dyrare då. Och sedan så har vi då Schlegel och Klingspor. Deras verk, då är det då 2 olika exemplar av det. Och sedan då 2 olika personregister. Så om man då tittar till exempel på band 1 här då. Det är ganska stora filer, de är nästan 1 GB styck, ungefär 800 MB. Så det kan ta lite tid för dem att läsa in. Men fast det här, så här lång tid har det här. Här kommer den. Så här har vi då band 1. Och då är allting med, nämligen förord och sådana saker. Och de här olika förkortningarna som finns. Och källhänvisningarna är ju lite rudimentära i det här verket. Men man ska verkligen kolla de källhänvisningarna. Och då är det oftast kryptiska förkortningar som oftast, men inte alltid, har sin förklaring i de här förkortningslistorna. Och ni ser, de är ganska omfattande. Det är också förkortningar för olika titlar och ordnar och sådana här saker i det här. Och sen kommer man då till första, i det här fallet då Etten Abrahamsson. Nu öppnade inte jag den här med Acrobat Reader, men om jag gör det istället. Så kan vi se någonting annat. Det borde jag kanske ha gjort från början, men... om jag öppnar den här med Acrobat Reader så ser ni här att de här sidorna är indexerade till vänster här. Så här kan jag då enkelt hoppa till den etten jag är intresserad av. Ankarsvärd till exempel. Så. Och det är hygglig upplösning. Det går att läsa bra. Att de ligger lite snett sånt här, och det gör att vi har ju inte slaktat ett bokband för att skapa den här, utan vi har lagt dem i en vagga, och de är ju lite blir det alltid lite asymmetrier där, så det är därför de ligger lite snett. Så ser det ut då när det gäller ettartavlorna. Supplementbanden, de går lite fortare för det är moderna filer. Och här kan jag då fritextsöka i de här naturligtvis. De här supplementbanden börjar med en introduktion av Karl. Och här kan det vara, den kan också vara bra att titta på, för att här skrivs om då redigeringsprinciperna som är lite annorlunda än Älgenstierna. Så man tar med lite annorlunda uppgifter än vad han gjorde. Och sen det officiella porträttet och så biografin. Och sen på samma sätt här då källförteckningar med förkortningar i början. Omfattande. Och sen kommer då de här kompletteringarna. Så. På samma sätt är det då uppbyggt med Schlegel och Klingspor. Så läser man in det här via webbläsaren, då ser man inte den här indexeringen, utan den får man då se via Acrobat Reader istället. Sen finns här då bonusmaterial som vi har lagt på. Och då har vi lagt in då 2 artiklar av Stig Östensson som är utgivna i Svensk Genealogisk Tidskrift 2008. Och det är alltså kompletteringar till supplementbanden. En lång rad efter det här. Och sen Lars-Olof Eriksson har också då gjort en komplettering angående en specifik ett. Så det här är väl egentligen det som har publicerats formellt sett. Det kan vara i enskilda där man har gått in och liksom mer explicit sagt det här är korrigeringar till Älgenstierna. I övrigt så finns det nog inte så mycket. Men sen är det ytterligare en del material här. Dels Folke Wernstedt, där han skrift är utgiven av GF, där han skriver om just det här, hur läget med stamtavlorna var då 1946 efter utgivningen av Älgenstierna. Och det arbete som bedrevs då.
Jakob Koid som var flykting från Estland, han gav ut en skrift 1953 som handlar om det här med ransakningen av halvfrälset i Småland, alltså de som hade sin morfar som adelsman till exempel. Arvid Lundbäck, senare ordförande i genealogiska föreningen, skriver om en stor utställning på Nordiska museet 1960 där då det finns en hel del om adeln och så. Och även Folke Wernstedt har då skrivit om samma utställning. Hans Gillingstam, medeltidshistoriker och hedersledamot i GF, han gjorde en återblick på den svenska släktforskningens historia på årsmötet 1987. Och där finns också då en hel del om stamtalarna på Riddarhuset. Och sen så har vi ju fått tillståndet av Pontus Möllers son då att få ta med hans mycket intressanta artikel Något om Älgstjärnans ettartal och tillkomsthistoria som kom 1990 och som Pontus skrev i festskriften till Hans Gillingstam när han fyllde 65 då. Lars Wikström som också har varit Riddarhus genealog och redaktör för Släkt och hävd. Han har skrivit en av de få artiklarna som finns just om det här sköldbrevsknäktarna som jag nämnde. Och sen Per Nordenvall, också riddarhusgenealog, har skrivit 2001 om läget i för stamtavlorna i GF. Och sen är det den här nya sammanställningen som jag har gjort då inför det här arbetet. Ja, sen finns lite information om genealogiska föreningen och ni är alla medlemmar så att du kanske ni inte behöver, men det finns där. Och sen finns då en lite hjälp då. Om man har problem, var man kan fråga lite grann om installation som är väldigt enkel. Om man ska källhänvisa till det här materialet, hur gör man då? Och sen lite teknisk information och information om vilka som har deltagit i projektet och så. Så att den här, har ni inte köpt den så rekommenderar jag att ni gör den. 295 kronor för medlemmar. Så är det. Ja, det var vad jag tänkte säga. Vi har dragit över, nej, vi har inte dragit över. Vi börjar lite sent så att jag håller tiden ganska bra då. Tack så mycket.